Örjan med fjärde placering på 60 poäng. Anders Kylström. Det är önskemål om man inte att man ska ta ett exakt steg framåt bara för att ta det så. Ett steg framåt. Så ja. Då går vi vidare med bronsplaceringen. Samme. På 40 poäng. Kalle Lund. Placering. På 35 poäng. Start nummer 7, Patrik Hermansson. Oja brorsan! Fan vad gött brorsan! Storbrorsan är seglare. På 15 poäng, första placering. Henrik Lind, Ställarens för Norge. Härligt brorsan! Vi var framför oss nu i en paus fram till 13.45. Vi fortsätter sedan eftermiddagen med vår fitness och att vi får till det. Ja, det var roligt. Ska jag åka? Vad får han äta idag då?